svenskt företag prisbelönat för skrivaren som skriver ut direkt i din hand. Och framgångar har också ett svenskt företag haft på världens största datamässa, CeBIT-mässan i Hannover i Tyskland. Och det med en uppfinning av en ny skrivare, så liten att du kan ha den i handen där den skriver ut vad du vill. Precis som i Kalankas julfabrik kan man måla fram teckningar, foton, artiklar, hemsidor och annat från datorn. Man kan också skriva ut meddelanden från mobilen och beställa biobiljetter. Under skrivaren finns ett skrivhuvud och två sensorer som håller reda på var skrivaren befinner sig på pappret. Två år har den tagit att utveckla som prototyp. Framförallt är den tänkt att användas på stora företag där många jobbar ute på fältet. Tittar vi 10 år bak i tiden så har pappersförbrukningen ökat ganska avsevärt. Trots att vi får mer datorer och digitaliserar mer och mer så finns det hela tiden ett behov av att kunna få ner det på papper.